Sista ronden för säsongen, årets 10:e avsnitt, 18 minuter och december, listornas tid är här. Och vi bidrar såklart med vår summering av golfåret. Bäst, värst, roligast, vi radar upp och räknar ner golfåret 2023, topp 23. Var det 18 minuter? Ja, det var i 18 minuter som de stora namnen var med och sa sitt om både sin egen och omvärldens golf. Och det var här som ni fick följa med dem på allt från gala till gym, från hem till tour. Jag ser en världsspelare en dag och etablerar mig ute. From Sweden, Albert Hansson. Vi har följt ett svenskt succéår med Ludvigs kometkarriär, Linns och Vincents vinster som de högsta topparna. Och vi har bara sett början. Om 6 år tar vi båda 2-1. Jajamensan, här klev vi upp rejält i ballspeed. Vi har fyllt säsongen med tips, test och tankar som får oss alla att kapa slag och slå in i nästa kommun. 18 minuter, ett nytt avsnitt är här. Den här gången... inte så jävla bra. Och i det här avsnittet mycket mer om årets julklapp, sällskapsspelet, golf och de bästa klapparna att lägga under granen. Jag tycker vi börjar med någon som har varit riktigt, riktigt snäll, som förtjänar det bästa. Och kanske allra högst upp på mångas önskelistor, Ludvig Åbergs signerade Ryder Cup-keps. Tävla och vinn i det här avsnittet, som vi kallar den blågula golfvärlden. Så bra var nämligen både Europas och Sveriges 2023. Välkomna! Ja, det här var verkligen ett golfår som gick i blått och gult. Som Europa mot USA. Som Sverige i världseliten. 5 spelare av 12 var svenskor i vinnande Solheim Cup-laget. Ludvig Åberg sprang raka vägen från skolbänken till att lyfta Ryder-pokalen. Vincent Norman slog igenom. Ingrid Lindblad är världsetta bland amatörer. Och Johanna Gustafsson debutvann på Europatouren. Med mera, ja det var verkligen ett blågult golfår som vi på vårt sätt skildrade här i ett nytt golfprogram. 18 minuter. Allt från ranchen på klubben bredvid till banorna och profilerna en bra bit bort. Ja, vi kände att det saknades ett program som rymde både elitens och allas vår golf. Så vi gjorde något åt det. Vi passade på att träffa världsstjärnor här hemma i byn. Och vi reste långt för att möta dem i vardagen och på touren. Ja, glass tar du gärna. Det är min svaghet. 2023 var året då svensk golf tog en ny plats i världen, spelade avgörande roller i de stora lagmatcherna. Nya stjärnor tändes och vi var med unikt nära, precis när de prisades och just när de slog igenom. Den globala golfen är mitt i en stor förändring. 18 minuter skildrade skeendet, allt från liv till mixed och till det vardagsspel vi alla försöker att lyckas med. Den globala golfen är mitt i en stor förändring. 18 minuter skildrade skeendet. Allt från liv till mixed och till det vardagsspel vi alla försöker att lyckas med. Och vi har bara börjat. 10 program har under det här premiäråret gett både mersmak och över 2 miljoner streams. Så det här, ja, det är bara slutet på början. Det här avsnittet, ja, det blir ett koncentrat av 2023 på golfbanan. Och i det här programmet lite mer av några favoritögonblick. Kanske några som du har sett tidigare, en del som vi inte har visat av någon anledning. Det kommer med i den här topplistan över 2023. Det här är topp 23. Jag fick den bästa parkeringen. Jag är ingen tävlingsmänniska, men jag fick den bästa parkeringen. Är det här okej på ABKs golfklubb? Det får vara det. Men det här är ju redaktionshunden. Vi ses. Oh, redaktionshunden hör av sig också. Kolla svingen. Vad säger du? Just the drive. Mm.
bort den där flugan. Eller vill du ha den? Jävla envis. Golf utomlands är ofta något extra häftigt. Golf med utsikt över Manhattan är till exempel helt vidunderligt vackert. Golf på Manhattan kan vara fullständigt unikt. Eller vad sägs om liraren på Lafayette, en av årets stora redaktionsfavoriter. En av dem som på sätt och vis spelat sitt spel i skymundan. Även om just det här träningspasset skedde på en av de stora publika världsscenerna. Det finns tydligen fler där ute som är redo att konkurrera med de traditionella torerna och den optimala uppmärksamheten. Inte minst, utan kanske allra mest, liraren på Lafayette. Ryder Cup igen eller en PGA-seger? PGA-seger. Det kom fort. Det kom jättefort. Det kom från hjärtat. Ja, hjärtat. Kände det, min... det kom rakt från hjärtat. Egentligen är det väl som runt vilken fotbollskupp som helst. Om än lite uppgraderat. Pizza! Det är egentligen människor som har varit med Linn lite under hennes resa. Allihopa! Allihopa! En, två, tre! Nästa år så kommer jag stå och säga, Linn, du får inte ta med dig någon som du känner på banan. Tack för nej tack. Ja, tack för nej tack. What do you think? Getting his sustenance for the morning. Yeah. Linn, någorlunda är jag, har jag sovit. Men det spelar ingen roll, jag är piggen då. Vamos! Tjoho! Tjoho! Kul för deras del och kul för min del. Och vi hinner inte hänga så mycket. Men, kommer du våga titta tillbaka när de tjoar och hejar? Och ja, det hoppas jag. Jag hoppas att de kommer tjoa och heja extremt mycket. Det är det de är här för. Kul här. Fem platser av 23 är uppradade och nedräknade. När vi nu kommer till plats 18 så kan vi liksom inte runda det här programmet. 18 minuter. Är vi redo? Vi är redo. Vi är redo. Bra. Kul att vara här. En ny golfkanal, ett nytt programkoncept. Från hemmaklubben till världstorerna. 10 månads magasin med stjärnspelare och vardagshackare. Slag i slag. Exklusivt, nära och personligt. Det tänker vi fortsätta med. Också nästa år. 2023 gav en massa rubriker och respons. Och ni var många som var med. 200 000 visningar på VTV och över 2 miljoner streams på svenskgolf.se. Det blev helt enkelt snabbt programmet på alla släppar. Vad är det, 18 minuter? Den här, oj oj oj, den är barnförbjuden för många av oss alltså. Det ska bli kul att se nu i vinden och här i skarpt läge, vad händer? Ja. Och det är osprättade förpackningar. Det är osprättade förpackningar. Det är inte John Rahm, så att säga, inte ett annat postnummerområde här faktiskt. Det finns komponentdrivers som är dyrare, men den här ligger på 7300. Så ja, öppna plånboken. Medan den här främjar en lägre bump and run. Ja, det här, det är floppmaskinen. Oj, höjd, verkligen. Höjd plus moms. Har du ett pris för att gå till LIV? Men det har jag nog. Men inget jag är sugen på, men man vet aldrig vart smärtgränsen går. Har du ett pris för att gå till LIV-touren?
det tror jag alla har. Har du ett pris för att gå till Livtouren? Jag har inte ens tänkt på. Är det ett svar? Ska vi räkna det som ett svar? Ja. Okay. Mycket åsikter, mycket tankar. Sen blir man till viss del mörkrädd hur vissa människor väljer att uttrycka sig och hur hårt de reagerar på en del grejer. Hej, hej. Ja, tja. Nej, men jag känner att jag har kul på golfbanan och jag har kul på liv, så att jag trivs med vad jag befinner mig för stunden. Uppfattar du dig själv som en del av Saudis sporttvätt? Eller hur ser du på saken? Ja, först så skulle jag säga, om vi säger att det finns sporttvätt, så finns det ju entertainment-tvätt och business-tvätt, och det finns många tvättar i så fall om vi ska gå in på den biten. För Graham McDowell, min kompis och kollega, blev också kritiserad i Irland när han så att säga skrev på och blev en del av Livtouren. I samma veva åker Westlife och har konserter i Saudiarabien. Vad lirar du helst? Jag vet inte, alltså det är verkligen det som jag kan, som är typ på gränsen av det som jag klarar av. Men du sjunger aldrig? Inte framför folk. För dig själv? Ibland. Okej. Vi har ju sagt att Lin är ju bra på att sjunga. Och så kan jag spela gitarr och så kan vi liksom göra vårt band. Just det. Fast jag hade aldrig gjort det här idag. Alltså ställt mig här inför massa folk. Och... Jag tänkte just be dig. Ja, nej, det kommer inte ske. Men jag tror jag gör mycket som andra inte gör. Och jag tror det är därför jag kan göra saker andra inte kan. Muskler och självförtroende som ingen annan. Jag kommer bli bättre. Jag är riktigt bra just nu. Jag kommer bli så pass bra så att jag kan vinna om PGA-touren. Eller på PGA-touren. Fortfarande på väg mot nästa nivå, men redan bättre än snittet. Statistiskt så slår jag PGA-tour-spelarna på average på nästan allt. På allt faktiskt. Linus Liljedahl är redaktionsfavoriten, kultfiguren, sanningssägaren som vi omfamnade det här året. Rory och de andra får passa sig framöver. Vad är du bättre på än vad Rory är? Jag skulle säga direkt att jag är bättre än Rory på wedge control. Och vi hade en annan citatmaskin i varje avsnitt. Jack Nicklaus levererade han också. Ett goat quote. No, I don't play anymore. Actually, I played about 5 or 6 days ago and I'm still paying for it. It's the first time I played this year. Matter of fact, it's the first time I played since last May. So, I don't know. I'm going to Augusta this coming week and I'm taking some guys up, but I don't know whether I'll play or not. I haven't made up my mind. I don't know whether I want to go through another week of misery. But that first tee shot. Well, I'll hit that, but nobody knows where the ball goes anyway. Unfortunately, I care. I remember Arnold couldn't hit it to the bottom of the hill. Now I can't hit it to the bottom of the hill. Are you a bit nervous over that lonely shot? No. No, they really don't show where it goes. So all I got to do is make contact. Om du bara följer den här vägen till du kommer till slutet, ett stopp, svänger du vänster där. Mm. Sen ses vi på andra sidan. Det gör vi. Fixar du det? Ja. Det är alltid till slutet. Tänd en kameralampa och du tänder vår bästa herrgolfare genom tiderna också. Vänta på nästa gång. Är det show off för att lyfta tungt idag eller? Nej. Det lyfter tyngre när vi ska show off. Det finns mer. Ja, ett hektar till. Tror du bara ska få grejer jag kunde? Det här vet jag inte om man vill visa i och för sig. Nej, vi klipper bort det då.
Henrik Stensson är superstjärnan som visar vägen, slänger sopor, svarar rakt upp och ner på tuffast tänkbara frågor. Han tar sig tid och lever upp som få framför linsen. För alla 18 minuter tittare till exempel. Och samma där, gör jag det korrekt så ska jag kunna slå ett vettigt bunkerslag med en hand också. Ja. Ja, man måste ju få showa lite. Vi är lite mer än mitt i topplistan över årets golfhöjdare. Topp 10 av topp 23 återstår. Men innan vi tar oss till de allra finaste placeringarna, en annan sak som är viktig i december. Julklapparna. Vilka golfgrejer finns att lägga under granen? Tiden då det är läge att lägga saker under barrträdet, ja, den är ju här. Att inte vara ute i allra sista stund. Några tips redan nu. Här står ju tomten själv med skägg och allt. Jag har jobbat på det. Du har lite kvar. Ja. Det är några dagar kvar. Du, om man inte har liksom flis att ge bort en hel bag fylld med klubbor. 5 stycken julklappstips har vi radat upp här i vår lilla glänta. Och jag tycker vi börjar med någon som har varit riktigt, riktigt snäll. Som förtjänar det bästa, det roligaste man kan hitta just nu bland laserkikare. The Cube. Den här skiljer sig från en vanlig laserkikare på det sättet att du kan skjuta på 2 punkter från dig. Där den anger avstånd emellan dem. Så ponera att jag vill ha avstånd på mitt tredje slag på ett par 5 när jag står inför andra slaget. Jag vill veta var jag ska lägga upp mig någonstans för att få det avståndet som jag gillar bäst för att ha kvar. Jag skjuter på punkt 1, flaggan, och vet då att okej, okay, slår jag bollen dit från där jag står, ja, då har jag 89 meter kvar. Perfekt! Det blir liksom en 3/4 52 som kommer att fräsas upp där. Det känns som att tomten själv har lite svårt att släppa just den där klappen kanske. Finns mer teknik här? Ja, det gör ju det. Och om vi är inne fortfarande på avstånd så är den här ShotScope X5 en väldigt bra och prisvärd. 3500 kronor går den loss på GPS-klocka som har kommit i år. Har en härlig keramisk infattning, en färgdisplay och 36 000 förladdade banor. Men också kopplingen till det här analyssystemet som ShotScope har som är riktigt, riktigt vasst. Mm. Jag tycker det glänser fint här i form av några vita, intressanta skor. De ser lite skönt high-tech ut men ändå lite retrokänsla. Ja, precis. Det är mycket teknik inladdad i de här. Är det? Ja, det här är FootJoy Hyperflex XP då, Carbon. Och kolfiber, det hittar vi i form av plattan här nere som stabiliserar upp skon. Precis som på många löparskor så använder man en kolfiberplatta i botten. Och väldigt komfortinriktade Orpholite-inlägg och bra stöd här uppe. Väldigt, väldigt sköna, bara glider på foten. Par av marknadens vassaste golfskor. Annars ser jag lite neonliknande här och det får mig att få lite frossa. Bollar som inte är vita. Ja. Men okej då, det här är ju någonting som är greppbart och möjligt för alla. Ja, precis. Alltså, man kanske inte vill alla golfkompisar man har i bekantskapskretsen kanske inte vill lägga loss 4500 kronor på. Så då är ju det här en ganska både nyttig och lite småkul julklapp i form av bollar med, vad heter det, visuell teknologi i. Och här fick som satsar då på Divide som de kallar den här lösningen för. Vi har 2 stycken färger på den här bollen. Precis samma sak här som också de har gjort på den också. Där du får en vit, mer neutral och gul. Någonting att kolla in helt klart för den som tycker att man vill ha lite mer synlighet i sin bollbana. Jag ska inte göra tomtens jobb men jag ser ju att här ligger en 5:e klapp också. Och den är lite mer traditionell. Kan vi säga så? Det är ingen neon i alla fall. Nej, vi måste ha lite mjuka paket under granen. Och istället för jultröja så satsar vi på en golftröja. McCaid Golf, svenskt märke som har varit på gång nu under flera år. Signat upp Alex Norén exempelvis. Det här är från kollektionen som kom i år. Väldigt, väldigt skön golftröja som är en kashmir och bomullsmix faktiskt. Den kallas för Bomber Tour Brown.
modellen då. Alla kanske inte uppskattar om man säger täckfiber och så. Då är det här ett material som ligger väldigt, väldigt skönt på kroppen. Och som de har gjort med otroligt bra passform. Så 1300 kronor kostar den här. Snyggt! Detta helt osponsrade inslag om julklappstips. Kom ihåg, det är alltid roligare att få. Nej, ge var det, just det. God jul! Okej, tillbaka från önskelistan till topplistan. Topp 23 och topp 10. Vi sätter Saudi-pengarna och kontroverserna åt sidan. Är det här som är framtidsgolfen? But louder. När så gott som alla hade en åsikt om LIV utan att ens ha varit där, då tog vi oss dit. Och LIV IRL var som evenemang så mycket bättre än ryktet. Vänligt och varmt vid sidan av, tajt och hett i tävlingen och på många sätt ett format för publiken. Inte minst för de som ska titta imorgon och i övermorgon. Det känns dåligt och sen så när folk säger att alla har ett pris. Jag tror inte på det överhuvudtaget. Jag tror att det finns väldigt många som inte hade gått med på, liksom, om de säger här du får 400 miljoner kronor. Om jag hade fått det erbjudandet så hade jag tänkt vem i hela världen tycker att jag är värd 400 miljoner kronor för att se mig spela lite golf. Om någon tycker det då? Det tror inte jag. Nej, men om det skulle vara så, har du inget pris? Drar du den gränsen själv? Ja. Rom. Ja, finns det något bättre ställe att skriva historia på än just här? Två ynglingar från Norden mot det tyngsta USA kunde ställa på benen. En färsking och en rookie mot en världsetta och en majorspecialist. Det slutade med en historisk Ryder Cup-cross. 9-7. Det Victor Hovland och Ludvig Åberg gjorde med Scottie Scheffler och Brooks Koepka, ja, det var helt enkelt rekordbra. Och svensk golf är redan redo med nästa och nästa generation för fortsatta topprestationer. I Soto Grandes stortävling för amatörer till exempel sänkte 19-årige Albert Hansson från nästan 15 meter i särspel och skrev därmed in sig bredvid Rory McIlroy, Sergio Garcia och ett koppel av andra som sen blev bäst. From Sweden, Albert Hansson. And her captain, Covadonga Basagoiti. Ja, det vimlar av talanger i alla åldrar och på alla nivåer. Både Albert Hansson och Didrik Ringvall Bengtsson bildar ju testpanel här i 18 minuter till exempel. Vem vinner på PGA-touren först? När då förresten? Jag får inte ha följdfrågor, men jag tänker stoppa in en direkt. Om 6 år tar vi båda två en. Mm, det gör vi. Okay. Efter college. Så svensk golf har möjligen bara startat prenumerationen på den svenska idrottsgalan. Årets nykomling 2023 hette Linn Grant. 2024 blir det Ludvig Åberg. Och 2025, ja, ett hett tips är nog Ingrid Lindblad. Det har bara börjat. Sammanfatta kvällen. Varför behöver Susanne Pettersen och Europa dig? Alltså är jag i form så är jag ett väldigt starkt kort. Och som Caroline Hedvall behövdes när Europa till slut lyckades behålla Solheim-pokalen. Från 3 ner på 13:e hålet till seger i singelmatchen. 5 birdies sista 6 hade egentligen nått för årets prestation på vilken idrottsgala som helst. Ibland är det kul det här spelet. Är det alltid roligt med golf? Nej.
Ja, 20 av 23 situationer, sekvenser, citat från året 23 har fått sina placeringar. Bara tre kvar nu. Innan vi tar oss till prispallen, chansen att vinna Ludvig Åbergs signerade Ryder Cup caps. Det här är något alldeles extra. Gör så här. Ta det till VTV på YouTube. Prenumerera. Och kommentera. Skriv där i kommentatorsfältet. Berätta om ditt bästa golfminne från 2023. Det vill vi höra om. Juryn utser en vinnare under december. Se till att skriva med en mailadress eller något som gör att vi kan nå dig sen. Lycka till i tävlingen. Och nu mot slutet av programmet. Tack alla partners och alla ni som har tittat under det här programmet. Ni som har varit med oss. Under vintern, det kommer extra grejer. Så prenumerera på YouTube-kanalen. Annars, gott slut, gott nytt. Så ses vi i 18 minuter igen nästa säsong i början av mars. Nu till det allra sista och viktigaste för den här gången. Topp 3 2023. Vem blir nästa här svensk att vinna en major? Vincent Norman. Han tror på sig själv och ingen har någon anledning att tvivla. Vincent Norman stod för en säsong som nästan ingen annan. En vinnare som rookie redan nu, en attityd och ambition också för imorgon. Vad ser du i ditt huvud? Nej, men jag ser väl en får ta det lilla så blir det stora i helheten så här, men jag ser en världsspelare ändå och etablerar mig här ute. And representing Europe, Firestock and Lindgren. Europa mot USA. Till nästan hälften var det Sverige mot USA. 5 av 12 spelare var svenskor. Som sagt, det var ett blågult golfår. Också globalt sett. Så jävla bra. Så coolt och kul att få spela med så mycket folk som hejar på en. Och bara, man får ju sån extra skjuts liksom. Så jävla häftigt. Och så till den lika sensationella som helt givna första platsen år 2023. Jag hade väl kanske inte riktigt tänkt att det skulle hända så snabbt om man säger så. Vem kunde ens ana det? Raka vägen från skolbänken till världstoppen på ett sätt som ingen annan har gjort. Då har du klättrat 3000 placeringar eller något sånt där redan. Typ. Och den som följde VTV fick också följa Ludvig Åbergs genombrott på ett exklusivt och unikt nära sätt. Vi fikade. Vi snackade. Vi kollade fotboll. Vi åt glass. Det här var ju rakt vanilj bara. Mm. Och vi kunde följa och förmedla det snabbaste genombrottet i golfhistorien. Han är första platsen på det här året. Och han har bara börjat karriären. Precis som vi med det här programmet. Ja, ni vet vilket. Alltid har varit. Var det 18 minuter?